Det är en väldigt bra vana att ta en titt på sin kurs med studentögon lite då och då. Det du gör är att du ser till så att du är på kursens startsida och så klickar du på knappen Studentens vy. Som du ser så fick jag nu en magentafärgad ram runt hela Canvas som talar om att jag är inloggad i Studentens vy. Och det går också att när som helst lämna Studentens vy och bli lärare igen i kursen. Men när du nu är i Studentens vy, då kan du till exempel titta så att allting verkligen syns som borde synas i kursen. Och sen kan du faktiskt också testa så att det fungerar. Här har jag till exempel en inlämningsuppgift. Och när jag nu klickar på den i Studentens vy så ser jag inlämningsuppgiften precis så som en student skulle se den. Och jag kan också prova att skicka in uppgiften för att se så att allting fungerar. Och när uppgiften nu är inskickad så ser jag hur det kommer att se ut för en student när studenten har lämnat in den här inlämningsuppgiften. Det finns några få begränsningar och det beror på att när du är i Studentens vy så blir du en anonym student. Och då är det några funktioner som är blockade. Bland annat är det så att om du går till personer och grupper så kan inte den här fiktiva studenten i Studentens vy vara medlem i några grupper. Men det allra mesta fungerar alltså. Och det är också så att det här arbetet som jag lämnade in för en liten stund sedan, det är verkligen ett inlämnat arbete. Och det är inlämnat av en student som heter teststudent. Så om jag nu vill så kan jag lämna Studentens vy så att jag blir lärare igen. Och sen så kan jag öva på hur det fungerar när jag vill bedöma ett arbete. Och då bedömer jag teststudentens arbete. Om jag inte vill att det här som jag lämnade in som test ska ligga kvar, så klickar jag på Återställ student så raderas det som jag har lämnat in när jag var i Studentens vy. Så jag gör det och sen så tar jag och lämnar Studentens vy. Så är jag lärare i kursen igen.